Bill McLeod Jakobsen, 3-stig i grann uppgärning mot NSO. Det är väl det sötaste som Björn nästan kan uppleva för tiden. Jag vet inte. Nu har vi spalt träffar mot Amnia. Vi tappade båar och vi sätter igång fyra att det är skuld och 3-stig vi är efter svängarskare. Det hade vi följt efter och det hade vi ändå vid att ha finns här på en. Så stort lite. Kvart vill du säga om den här distan till komma fram om och så färd till atterom och så kommer det atter fyra kommer du sätta nollet. Gustav vill du lösa distan stort? Nej, så vi visste att Tafra Blue var en otrolig intens dyster. Och så har vi otrolig när jag spelar för det. Det har lite olja väl i mästerskapskampen. Vi har ett möte lite ganska värre för det. Har spelat jämt sörst. Hilde vi borde ha vunnit. Tappte med 18 teber som hade HB. Spelat jämt mot Rebström. Vi hade visslat bruk för Trim och Sion. Och det hade vi följt efter. Så när vi kunde i Ordland kunde isolera kom från botten. Det var somlöjs och en granne uppgör att han var gamla. Här man hoppade på juice och saft och kraft och allt det som man granna uppgör öra häva. Och det hade ju någon heje. Bara parser låt öljan däck fyra och vi stod så efter vid trim och sion och trim och malon. Och det är ju allmyndliga glada för. Det var särskilt sådana lojt att det gör det varsveken kan man säga just när det är nu. Ja, men vi vet att det här att tar vi komma fram om så här har vi ofta trobult vid att vi är körda hem. Vi har ofta trobult vid att stora just nu. Tar få så två mål som vi hållde er till gå torra vägna, men för åkra vägna är det allt bojlig, att det är slös från åkon. Men vi vet att det här, vi kunde alltid komma efter, och det här gjorde vi då just nu det, i den grad, och jag hållde det var fullt förtjänt att vi vunnit 3-2. Nu har du sista tiden kanske nöjt och hukta lite sin tillbaksback lite, att här har vi lyst med att ha nalgas i budikon, och kött kan gloppa framåt och bli sin för länk. Och så här, hvem vet du akkurat nu att nå tror jag in i det? Nej, men till andra löjna är vi har mött HB tvärförna nu och vi har mött Ebbeströmi och vi har mött NSOI. Och det här är öliga tunga dyster akkurat vi kommande. Men vi har tappt ögon och vunnit ögon och spalt för jaunar med att ta mot Simon Topplinon. Så nu kommer vi att möta Ödland Topplinon som vill inte börja som möter. Så vi ska kunna samla lagna vi. Och nej, vi har hemma dyster och muntliga utdyster nu till nästa 34 veckor. Så jag tycker att det är för att Nick Flores steg av era tofton om en månad än kan vi definitivt prova först nu. Flores har sagt att potentiellt blir Ottos är större än till Taplosset det har haft och Stiathallen och Taplosset det har varit Stiathallen. Följde du det att är det mer hjärsta eller mer spel som Gjöten säger än det? Nej, men till bäge spel och till hjärsta. Vi tar var kanske för först för år och en skriva för en hopp att roa över. Och här så finna kunde vi då just nu välja ett liv ut mig i dagen och ett annat liv i det. Det är som brukar hjälpa jag till fullnär. Vi har haft profiler ute vid Skävån, Störnbart och Arnon. Nu är det alldeles så äntliga klarer. Och nu får man alltså ett bjötersliv som gärna ska klatra upp här som vid Bordolie. Men tävligt och invis.